Ja, men den där lite vackra solnedgångsvyn, lite semesterbild så där från min balkong här på Yas Island i Abu Dhabi. Så hälsar jag välkomna till TV-kväll. Det är väldigt kul att ni vill vara med mig i detta lilla TV-program i miniformat. Det var ett ytterligare träning med det svenska landslaget här idag på förmiddagen Förenade Arabemiraten tid. Den träningen blev lite speciell eftersom det kom en busslast med svenska elittränare. Det var allt från Roland Nilsson till Magnus Haglund till Hasse Eklund och Peter Gerhardsson och Alexander Axén och Åge Hare. Det var där alla egentligen. Förutom några då förstås, Per Olsson som är på läger med Gävle, Andreas Alm. Nej, förlåt. Andreas Alm var inte där heller. Varför vet jag inte. Henrik Larsson var inte där och IFK Göteborgs tränare Jörgen Lennartsson, jag tror att IFK Göteborg är på läger i Turkiet. Men som Magnus Haglund faktiskt sa, verksamheten faller ju inte sönder samman bara för att en tränare åker bort några dagar. Men det är klart lite annorlunda om man är på läger. De var där och det gjorde att alla andra svenska landslagstränare blev oerhört engagerade i den taktiska träning som det här landslaget hade. Och vi som har varit med många gånger och sett massor med svenska landslagsträningar, tror aldrig har sett, i alla fall sällan, alla de svenska landslagstränarna. Erik Hamrén är alltid på när det gäller taktiska träningar och inte minst när det gäller nya spelare. Men jag har inte sett alla de andra så oerhört intensiva för att, tror jag, ja, dels hjälpa spelarna med taktiska råd under de här träningarna, men faktiskt också för att visa alla andra tränare att här är det ingen som ligger på latsidan och här jobbar vi hårt. De ville visa att i landslaget så får man också en väldigt bra utbildning och att deras roll är så pass viktig. Det här var kul att se, intressant att se, och jag har inga problem med det egentligen. Det är väl bra att de är engagerade. Jag tittade ganska mycket på målvaktsträningen idag. Det finns ju tre stycken målvakter här som ni säkert känner till. Oskar Jansson som spelar i Örebro, Carl-Johan Jonsson som är i Randers i Danmark och Malmö FFs Robin Olsen. Jag tror att Robin Olsen heter han förstås. Han är ju, har ju fortfarande danskt efternamn trots att han har valt Sverige istället för Danmark. Jag tror att han är den målvakt som man på sikt siktar på som en ersättare för Andreas Isaksson. Det finns säkert olika skäl till det, men ett tror jag kan vara att han har på så kort tid, han spelade Division 5 för 5 år sedan, utvecklats i sådan takt att han idag är en målvakt som är aktuell för exempelvis klubbar i Premier League. Men också för att han ser ut och agerar som väldigt många moderna målvakter gör ute i Europa, de allra bästa. Han är stor, lång, gänglig. Han är ju faktiskt lite Andreas Isaksson light, men han är ju kanske redan nu bättre på fötterna. Han har väldigt mycket bättre utsparkar. Det han behöver är förstås rutin, precis som alla andra målvakter. Han är en otroligt bra närkampsmålvakt. Han är en, skulle säga, Sveriges bästa paradmålvakt, om man får säga. Sen har han, tycker jag, lite brister i spel där han ibland inte riktigt får den här stora kroppen att fungera. Eftersom han är ganska ny också och hela det lära fortfarande, så tycker inte att han får den riktigt den här kroppen att fungera i olika mönster som egentligen har att göra med att han fortfarande är lite orutinerad. Det ser lite sävligt och lite kantigt ut ibland. Kanske ser det sämre ut än vad det egentligen är. Och jag tycker också att han har visat i Champions League-spelet de få misstagen han har gjort där. Det har ju varit i samband med frisparkar och muruppställning och sånt, men det är sånt man kan lära sig. Jag är också helt övertygad om att skälet till att han valde Sverige var ju säkert att Erik Hamrén sa saker till honom som jag tror ingen av dem kommer att nämna till någon annan, som dessutom innebar att han valde Sverige istället för Danmark. Egentligen så tror jag att målvaktsuppsättningen totalt sett är sämre än den är i Sverige. Så egentligen så skulle han gå efter konkurrensen, skulle han ha valt Danmark. Nu valde han Sverige och det var ju kul det. För övrigt har jag fått skit av kollega Lund och Rasta Danne för att jag kom med keps på mig denna morgon till frukosten. Jag brukar bära keps.
ibland på morgnarna och är hemma ganska ofta. Jag tycker att det funkar. Jag tycker att det passar ganska bra i den, inte vad ni säger. Och den kan vara skön att ha också. När solen är i vägen. Det är skönt med en liten stjärna. Så jag kommer fortsätta köra keps trots att jag blir hånad av mina kollegor. Det är liksom lite sånt man får leva med. TV-kvalitet tillbaka imorgon. Kanske från balkongen. Kanske från någon annanstans. Man vet aldrig. För TV-kväll finns på något vis alltid med mig i den här maskinen. Ha det så himla bra. Adjöken.